Med lunch. Jag äter potatis med kikärtor och rödlök. Jag kom ju på nu också att jag har inte ens sagt hej till er. Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Men jag blev lite stressad i morse. Jag sov lite för länge. Det var lite spya i soffan. Ja, det var en del grejer som tog lite tid. Shit. Men jag har i alla fall fått min diagnos nu. Jag har ADHD. Är det någon som är förvånad? Nej. Jag är inte det. Okej, om jag ska typ försöka vara lite allvarlig kanske. Alltså det är liksom inte en chock för mig att få beskedet. Det är inte så att de bara sa det och jag bara nej. Det kan inte stämma. För er som kanske har missat lite och så här så har jag gjort en utredning. Nu står det helt still i huvudet. NPF. Och då har jag gjort en utredning på ADHD och autism. Det som det har kommit fram till är att jag har ADHD och jag har fått den diagnosen. Sen så sa de då att jag har stora drag av autism. Men så som jag fattade så är det att jag uppfyller inte riktigt kriterierna på det sociala. Men det är lite så också, det är väldigt svårt att utvärdera det. Eller vad man ska säga. För jag är kvinna. Som kvinna lär man sig från dagen man kommer ut ur livmodern. Hur man ska bete sig. Och hur man ska vara ute bland folk. Och jag vet inte. Hur ska jag beskriva det? Jag upplever liksom inte att jag är... Jag vet inte. Jag tycker inte att jag så här är en bra person socialt. Om jag är som jag är på riktigt. Men jag är väldigt bra på att kanske skådespela och låtsas vara någon annan när jag pratar med folk jag inte känner. Och det kanske säger ganska mycket. Men jag känner så här att de sa så här till mig att om jag känner senare i livet att jag känner att jag har mycket problem när det kommer till sånt här, så kan jag ta upp det igen och då utreda det vidare. Men jag känner så här att en autismdiagnos, alltså vad ska det hjälpa mig? Alltså med ADHD så kan jag få hjälp. Har jag ADHD-diagnosen så kan jag få testa på medicin som kanske kan underlätta för mig. Jag kan, det fanns olika, vad sa de? Att det var kurser typ man kan gå i för hur man hanterar sitt liv när man har ADHD. Det finns liksom mycket hjälp att få. Men liksom att ha autism, man kan inte göra någonting åt det. Det är bara sån jag är. Det är bara att jag har en annan syn på världen runt omkring mig. Och det kan man liksom inte göra någonting åt. Så jag känner väldigt mycket att det spelar inte så stor roll för mig. För att där finns ingenting för mig att... Alltså det finns ingenting för mig att ta där liksom. Alltså jag kan inte... Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Det är liksom inte, det är ingenting där direkt som kan underlätta mitt liv på något sätt. Så jag känner att det är väl inte någonting som direkt är så här jättestort prio i mitt liv att jag skulle få den diagnosen. Utan det viktigaste för mig just nu, det var ju att jag skulle få ADHD-diagnosen för att det förstör mitt liv liksom. Och jag behöver hjälp och har behövt hjälp hela mitt liv. Så det är liksom det jag har velat fokusera på. Men liksom så här, jag vet inte. Han ställde så många frågor, bara, men hur känns det? Och bara, men jag vet inte. Alltså, jag har jättesvårt att sätta ord på känslor. Jag kan inte beskriva mina känslor. Men, alltså jag blev liksom inte förvånad över någonting han sa. Alltså det är ganska självklart att jag har ADHD och jag vet också så här... Jag vet att jag är jättekonstig. Jag vet att jag inte är som alla andra. Och jag vet liksom att jag så här, jag passar inte riktigt in i, vad ska man säga, den sociala normen. Och
Alltså på ett sätt så är det skönt att han berättar om det. Det är bättre att han liksom sa så här att det troligtvis är så typ att jag har den här diagnosen. Precis som han sa, att då är det lättare att förstå sig själv och varför man är på ett visst sätt. Och det är ju jättehjälpsamt. Men jag känner ju typ redan att jag kanske är så här innerst inne kanske redan visste det. För att, alltså jag har ju ändå kollat ganska mycket så här på, ja men folk, andra som har autism, och de berättar hur de känner och upplever världen och allt sånt här. Och jag känner igen mig jättemycket. Så det är inte så att det liksom kändes som någon överraskning så. Men jag vet inte. Jag vet inte. Men ja. Men det känns ändå skönt att liksom att de sa det, och jag nu har ändå någonting som jag liksom så här kan pinpointa att det här är det som gör mig annorlunda till alla andra, och det är därför jag kanske reagerar på vissa sätt och varför jag känner på vissa sätt och varför jag är lite konstig. Ja. Det var typ det. Alltså jag känner mig ganska så här känslokall till allting just nu. Alltså jag är ju glad att jag har fått min ADHD-diagnos nu, för det är ju det jag har velat hela tiden. Men sen samtidigt så känner jag typ att jag har så här fått bearbeta allting jag har känt inför det innan. Jag är fortfarande jättearg på alla vuxna i min närhet som inte har uppmärksammat detta under hela mitt liv. Jag är jättearg på alla lärare jag har haft som liksom så här har varit asdåliga och inte gjort sitt jobb och inte kunnat uppmärksamma det här. Och i början så var jag också så här, jag var arg på mina föräldrar för att de inte har uppmärksammat det. Men det är jag inte längre, för att jag är född 98. Och liksom under tiden som jag har växt upp och varit barn så har det inte funnits särskilt mycket information om diagnoser och sånt här. Så de har inte kunnat veta. De lider troligtvis av samma diagnoser som jag har liksom. De har garanterat ADHD båda två. Så det är som när de har, för vi har ju pratat om detta. När vi har pratat om så här saker som jag har gjort när jag har varit barn och sånt här, så har ju typ så här min mamma sagt att, men det är ingenting som jag har tyckt var konstigt, för så har jag också alltid varit och så har jag också alltid gjort. Så eftersom de själva upplever det jag har upplevt, så tror de ju att det är normalt liksom, för att de själva har gjort så. Som jag sagt innan, alltså när jag har växt upp, det har ju inte varit så att man har pratat så mycket om sånt här. Det är ganska hysch-hysch, och det är det fortfarande när det kommer till diagnoser och psykisk ohälsa. Det är väldigt hysch-hysch. Vi vill framstå som ett samhälle som är väldigt öppna till det här, men det är vi verkligen inte. Vi är öppna till idén av det, men så fort någon visar någon form av symptom på en diagnos eller någon form av psykisk ohälsa, så är det helt plötsligt inte okej. Så det är fortfarande väldigt, ja men alltså man vet inte så mycket om det. Och mina föräldrar kan omöjligt ha vetat om det under tiden jag växte upp. De är inte utbildade inom hur barn fungerar, vilket en lärare är. Så jag känner att jag är inte, jag var arg på dem först för att de inte har uppmärksammat det. Men jag kan ju liksom se den stora bilden av att det är väldigt svårt för dem att veta. Särskilt när de tycker att typ mitt beteende har varit normalt. Men jag är extremt jävla jättearg på varenda jävla lärare jag har haft. Vuxna människor som inte har kunnat uppmärksamma detta. Alltså det är så extremt jävla jättedåligt. Om det bara hade uppmärksammats när jag var barn, så hade ju mitt liv sett helt annorlunda ut. Och jag hade haft det lättare. Och det är lite, vad ska man säga, det är ju lite av en sorg som jag bär på. Men sen samtidigt så kan man heller inte fastna i att tänk om det här hade hänt, tänk om det här, tänk om mitt liv ser ut så, för så ser det inte ut. Och jag får ju liksom göra det bästa av situationen av det jag har idag. Det gör inte situationen bättre av att jag sitter och tänker på att det här hade kunnat hända. Det är bara till att acceptera. Alltså Selma är så jävla söt när hon så här sitter typ bakom mig och bara sitter och lyssnar. Det enda jag egentligen är typ rädd för nu, det är att
det, jag kanske inte kommer få hjälpen jag behöver. Alltså jag har ändå läst på mycket om det här och jag nördat ner mig i andra personers berättelser. Och det är väldigt många som inte har fått så mycket hjälp när det kommer till sjukvården. Att man, ja, att det tar väldigt lång tid att få hjälpen. Man kanske inte har fått hjälpen man behöver. Jag följer en del personer som också går igenom den här resan. Och de kanske inte alltid har haft den mest positiva upplevelsen med vården. Jag är rädd att det liksom så här, att det inte ska bli någonting av det. Att det är dåligt helt enkelt. För att om jag ser på det som har hänt innan med vården så har det ju varit väldigt dåligt. En del historier där man liksom inte har, ja men man har inte fått hjälpen i, vad heter det, öppenvården heter det. Utan man har fått söka sig privat för att man ska kunna få den hjälp man behöver. Och det är jättehemskt för att jag har inte råd att göra det. Och då måste jag liksom så här vänta ytterligare några år med att jag klarar av mina studier, att jag kan få ett jobb, att jag kan börja tjäna pengar. Och då kunna ha råd att få hjälp. Men då kanske det liksom är för sent. För då kanske jag inte klarar av de andra stegen. För att det är hjälpen jag behöver nu. Alltså ni förstår det. Ja, det är mycket sånt jag tänker på. Men alltså, jag känner mig ändå glad. För att jag har kommit så himla långt. Jag har faktiskt fått den här diagnosen nu. Och kan faktiskt, alltså nu när diagnosen liksom är på papper. Så kan jag ju faktiskt söka mig till annan hjälp som jag inte kunde innan. För då har det ju liksom bara varit så att jag har ingenting att visa upp. Jag kan inte visa upp någonting vad som är fel på mig. Och då är det väldigt svårt att få hjälp. Och när man liksom inte är inne i den här typ specialistvården så är det helt omöjligt att få rätt hjälp. Och det är jättesvårt att komma in dit man behöver vara. Så jag är så glad att den resan är över och att jag nu har fått diagnosen helt enkelt. Alltså jag har sagt det innan att anledningen till att jag vill dela med mig av detta är ju för att jag vill ju hjälpa andra som sitter i samma situation som jag har suttit i. Men jag vet inte riktigt hur jag ska göra det. Och jag vet inte riktigt vad jag ska berätta för att det ska vara hjälpsamt. Så kanske om, jag vet inte, om ni vill typ ställa frågor i kommentarerna så kanske jag kan svara på de kommentarerna i en annan video. Men i så fall så kan ni ju så här bara, om ni skriver en kommentar så kan ni bara så här skriva först typ fråga till video eller någonting. Så att jag förstår att det är till en sådan video och att ni inte vill att jag bara ska svara på det som en vanlig kommentar liksom. Jag fick ju smaka det nu för jag skulle filma den när den var så här avbiten. Men det här var faktiskt riktigt gott. Kanelbullebollar. Smakar precis som kanelbulle, bara att det är en sån här chokladboll. Fast det är ingen chokladboll, för det är ingen choklad i. Det är inte mitt recept, utan jag fick buffé från ICA, tidningen, för någon vecka sedan. Och så var det massa så här kanelbulle. Kanelbullerecept. Man skulle egentligen smälta mjölkchoklad och sen då doppa bollarna i och sen rulla i pärlsocker. Men jag tycker det blir för mycket. Det känns som det blir alldeles för sött. Så jag gjorde bara så här utan chokladen. Jättegott, ni får testa att göra dem. Vem kommer? Vem är det som kommer? Ja. Vem är det? Vem är det? Oj, vad blöt du är. Det regnar lite. Jävlar. Ja. Oj. Jag tror inte du kan vara mig. I love you. Char, how are you doing? Not good. Okay, are you all happy? Thank you.
Jag har faktiskt, alltså jag tror jag är på sista avsnittet nu. Alltså jag tycker ändå att den, alltså den har ändå varit bra. Jag tycker om true crime och sånt här, tittar mycket på sånt. Jag är lite konstig och brukar titta på sånt när jag ska somna, så att jag kan somna. Det kändes ganska självklart för mig att se den här serien. Den har varit väldigt långsam tycker jag. Men jag, alltså jag har haft igång den så här i bakgrunden när jag gjort annat liksom. Men jag tycker att den har varit bra, intressant. Och han från American Horror Story som spelar Jeff Dahmer. Jag tycker han gör väldigt bra. Ja men alltså han är bra på att spela honom liksom. Alltså jag tycker om så här. Till exempel att de så här gjorde lite backstory på han döva killen som han dödade. Det var faktiskt riktigt hemskt. Jag grät en massa. Men är det någon av er som har sett den, tyckte ni att den var bra? Ni får gärna berätta. Jag ger den i alla fall en tumme upp. Alltså jag känner mest om man skulle sluta äta. Alltså jag förstår inte hur folk har råd att äta mer än typ 2 olika maträtter på en vecka. För nu handlar jag liksom, för vi ska bjuda på mat på lördag. Och sen så blir det typ 2 olika maträtter till middag nästa vecka. Och alltså, det blir så dyrt. Och då behövde jag ändå inte köpa alla ingredienser som behövs till det jag har tänkt laga eftersom vi redan har en del hemma. Liksom, det här blev nästan 1000 spänn. Nudlar, rapsolja, soja, tofu, margarin, svartpeppar, kött, pinjenötter, margarin, smör, ägg, färsk pasta, parmesan, rucola, paprika smoked, potatis, champinjoner, gul lök. Sen så köpte jag även läsk för att det var billigt, eller på extra pris, och 2 påsar med chips. För jag tänkte att vi ska nog bjuda på chips också på lördag. Jag har missat en hel påse, alltså det går bra. Vaniljglass, kornfiléer, grädde och till sist köpte jag 3 stycken e-mat. Och ni kommer ju få se senare i vloggen det jag har tänkt laga. För jag tänkte att jag ska dela med mig lite av det för att jag är så taggad på båda recepten som jag har tänkt göra. Du står ju där. Jag har faktiskt gjort mig en kopp med varm choklad. Alltså, så himla gott. Till och med lyxade till det med grädde. Alltså min energinivå är icke-existerande. Men jag och Sebbe fick i alla fall städat toaletterna. Så är det bara vardagsrummet och köket kvar imorgon. Bara gå över med robotdammsugaren och skura golven. Så är det färdigt och vi ska byta sand och tvätta kattlådan. Det behöver vi göra. Imorgon har jag faktiskt lektion igen. Det är en extra lektion. För annars så har jag inte lektioner på fredagar. Men det blir det imorgon. Ja, jag behöver vara uppe i tid till den i alla fall. Men vi ses imorgon. God morgon. Jag vill inte gå från sängen. Jag har en katt här och sen har jag en katt här. Då var vi faktiskt helt färdiga med den här kursen. Eller inte
kursen. Kursen är inte helt färdig för att det innefattar lite andra program. Två andra program vi också ska lära oss. Men det har vi med en annan lärare. Så att det var allt för Photoshop och After Effects. Men en sak som vi fick reda på nu förra veckan tror jag det var att de som har gått den här utbildningen innan, som har typ ett år kvar, de hade så här lämnat feedback och sagt att de ville ha mer After Effects, att de ville lära sig mer om det. Så vi fick ju reda på förra veckan att de har lagt till ännu en kurs för det, just för att det var så många som kände att de ville lära sig mer. Och det är faktiskt en sak som jag tycker är väldigt bra med att läsa på yrkeshögskola. Det är så här att utbildningen är ganska öppen till förändringar. Så om det är så att liksom föregående elever tycker att det saknas någonting, eller att man känner att man vill lära sig mer om någonting, eller om arbetslivet på något sätt förändras under tiden, så kommer även utbildningen förändras utefter det. Och man kanske tar bort vissa saker som kanske inte spelar någon roll längre, man kanske inte använder det mer. Eller om det tillkommer någonting som är viktigt för en att veta, så kommer det tillkomma i utbildningen också. Och det tycker jag är jättebra, för att då lär man sig ju faktiskt det som behövs. Det var mycket därför jag valde yrkeshögskola istället för universitet eller högskola. För att det finns ju likvärdiga utbildningar på universitet och högskola. Men jag, av vad jag har läst från andra personer som har pluggat liknande grejer, och vad jag känner lite själv, är att typ på universitetet har man inte uppdaterat på 100 år. Det är liksom så här, det är samma sak, har varit i flera år, och man är inte direkt lika, alltså utbildningen är inte lika formad ut efter vad arbetslivet efterfrågar. Och det tycker jag är väldigt viktigt, att man liksom är uppdaterad på den fronten, för att man ska ju ut i arbetslivet senare. Det är liksom det som är målet egentligen. Så det var mycket därför jag kände att yrkeshögskola var ett bättre val än universitetet. För att jag känner att universitet känns lite så här outdated när det kommer till sådana här grejer. Men med det sagt så kommer vi ju återuppta en liten kurs i After Effects. Vilket ändå känns bra, för att jag känner inte, alltså jag känner att jag har inte helt fattat allting. Jag kommer behöva repetera massa grejer själv på egen hand. För detta var ett program som jag aldrig använt innan och har ingen förkunskap. Öppnade första gången liksom förra veckan. Och jag känner att det är någonting jag har jättemycket nytta av och jag vill lära mig mer. Men ja, det har varit en väldigt trög start och det är mycket jag inte har fattat. Så jag ska på egen hand liksom djupa ner mig lite mer i programmet. Så att jag kan mer. Men ja, det var det i alla fall. Så nästa vecka börjar vi på InDesign, tror jag det var. Men vi ska ta och beställa lunch. Vi ska testa såna här vietnamesiska mackor. Ba Minh King. Ja, det heter stället. Yeah. Ja. Så vi ska beställa det och åka och hämta och testa för Sebbe. Sebbe har velat testa såna här mackor årslänge, så vi ska göra det idag. Och nu fick jag även min sån här min utbildningsledare har skickat vad heter det? Intyg på att jag har klarat mina studier, så att jag kan skicka in det till CSN. För jag har sagt det innan, men jag har inte fått något CSN, för att jag CSN ser det ju som att jag inte har klarat mina studier, eftersom jag hoppat av en utbildning sedan innan. Men nu har jag fått mitt intyg, så jag kan skicka in det så att jag kan få CSN, så att jag har råd att köpa mat. CSN.se. Logga in mina sidor. Här har vi påsen. Sebbe köpte något sånt här luncherbjudande, så han fick en sån här summer roll också. Med dipp. Här är Sebbes macka. Och här är min, antar jag. Hi, how are you?
drink in my head first so that I feel really comfortable about what's going on here. Det ser inte ut som det skulle vara typ en sås i den. Men det är väldigt såsigt. Mm. Och det var någonting i bort. Ja, det är det. Kolla, ser man där. Ja. Det var stark. Mm. Nej, inte så stark. Spiller lite tungan. Men ändå. Och även fast det var koriander. Men man kan ju inte få koriander. Jag vet, men jag vill prova det. Mm. Det smakar lite diskmedel. Men det är ändå gott. Kompletterande uppgifter. Okej, men det var bara det jag behövde hjälp med. Jajamän, okej. Ja, tack så mycket. Mm, tack själv. Hej, hej. Nu ska jag börja baka pajen som vi ska bjuda på imorgon. Jag ska göra knäckig äpplepaj. Det låter så sjukt gott. Och det är den här jag ska göra. Pajform. Alltså äpplena ser jätteäckliga ut, men det är bara för att jag har haft dem frysta. 0,75. Det var typ så här. Det här är farinsocker. 3 matskedar kanel. Shit vad mycket kanel. Kardemumma. Detta är en tesked. Oj. Nu blev det lite mer. Som vanligt kanske ni hör varför jag inte ska baka. 4 matskedar potatismjöl. Okej. En. Ska blanda ihop allting. Det står att man skulle göra det här i en skål innan. Men alltså det går lika bra att blanda ihop så här. Det blir mindre disk. Fuck, han är en hel katt i pajen. Sätta åt sidan. Ska vi se. Blanda ihop strösocker och salt. Vänta, vi ska se här. Strösocker. Så. 2 kryddmått. Ja, men det var typ så. 1, 2, 3. 1, 2. Blanda, blanda, blanda. Vi ska smälta smör i en kastrull. Jag ska ha i sida en halv deciliter, så jag tänkte att jag försöker göra så en halv grupp typ. Det blir säkert skitbra. Alltså jag hoppas verkligen att det här blir bra. Då häller vi på smöret. Jäklar vad den blir. Alltså den är väldigt trinig. Alltså det luktar ju svingott. Då häller vi ut det här. Jag tänker att det är lättast att bre ut det här med en silikepott. Krädda pajen i mitten av ugnen i cirka 30-40 minuter. In med den i ugnen. Vänta, vad stod den nere där? Fan, den har jag glömt. Krädda pajen i mitten av ugnen stod det. Mitten. In i mitten. Mitten! Nu är den i mitten. Så. Allt är färdigfilmat nu. Jag sparar ju alltid på alla produkter som jag så här har använt upp. Så att jag kan ge en mindre recension på det. Så brukar jag samla ihop typ en hel låda så här. Och spara det. Och sen så återvinner jag det. Jag och Sebbe har hunnit städa. Tvätta kattlådan. Och slänga soporna. Och nu håller robotdammsugaren på och kör runt här ute. Så jag tänkte att jag ska... Det låter inte bra. Dammsugaren fastnade på en tröskel. Nej, men jag ska köra lite hudvård och hårvård och allt. Allt emellan. Ni vet när man så här
Jag inte har tvättat håret på några dagar. Det gör ont när man flyttar från ett ställe till ett annat. Vi kör lite The Ordinary's syra i hårbotten för att exfoliera den. Jag har gått alldeles för många dagar emellan hårtvättar. Hårbotten mår inte bra om man säger så. För jag brukar inte använda den här Ordinary-produkten direkt i min hårbotten. Men jag känner att jag behöver det nu eftersom jag har väntat så himla länge med att tvätta. Jag gör ju min hudvård efter jag har tvättat håret. Men jag tänkte göra lite kroppshudvård. Jag har ju en del problem med akne på ryggen. Alltså det har faktiskt blivit jättemycket bättre. Jag vet inte hur bra man kan säga. För jag använder en rengöring med salicylsyra i duschen. Och sen så är jag också väldigt noga med att varje dag när jag duschar tvätta av ryggen ordentligt med vanligt tvål också. Om jag nu inte använder den andra rengöringen. För rengöringen vill jag ändå låta sitta på i typ 5 minuter så den får verka. Och det orkar jag inte alltid göra varje dag. Men det har gjort jättestor skillnad. För det blir ändå en del svett på ryggen och sånt här som kan vara bra att tvätta bort. Ordentligt. Om man har problem med akne. Men nu ska jag göra typ en liten peeling på ryggen. Så jag kommer använda den här blodmasken från The Ordinary. Och lägga ut på hela ryggen. Och när man använder den här på ryggen. Så tycker jag faktiskt att man kan överskrida tiden som står. Gör det på egen risk. Min hud är liksom inte alls lika känslig på kroppen som den är i ansiktet. Och den tål liksom mer. Det svåraste är liksom här. Jag når liksom inte längre ner än så här. Sen brukar jag tycka om att lägga på dekolletaget. För här kan jag lätt så här få lite tråkig hud. Alltså typ den ser ganska torr ut och den känns lite tråkig. Mycket textur typ. Så här tycker jag om att ibland köra en liten sån här peeling. Och anledningen till att jag tycker om att använda just den här produkten är för att den är väldigt effektiv. Och den har ett billigt pris. Så man behöver liksom inte må jättedåligt över att man tar ganska mycket produkt. För att det behövs en del produkt för att täcka större områden på kroppen. På en vlogg som jag la upp för ett tag sedan så var det en av er som frågade om jag inte kunde visa hur jag sminkar mig. Så jag tänkte att här i den här vloggen så ska jag bara visa er lite snabbt hur jag brukar göra mitt smink för så här varje dag. Nu sminkar jag mig inte varje dag. Men om jag ska iväg och ut bland folk och jag vill känna mig lite extra fin så är det den här sminkningen som jag gör. Jag börjar med en gul concealer för att neutralisera röda partier i mitt ansikte. Sen tar jag en peachfärgad concealer för att neutralisera under mina ögon. Jag använder en CC cream i hela ansiktet och nu när jag är så här himla torr så gillar jag att blanda in den med händerna för att det inte ska se kakigt ut. Jag använder en högtäckande concealer som jag lägger ut med ett finger under ögat. Sen byter jag finger till ett rent finger och blandar in. Jag täcker även den här Big Bauta-finnen. Jag tar en CC cream med lite mörkare nyans och lägger där jag brukar lägga solpuder för att få lite mer färg och dimension till ansiktet. Sen så sätter jag hela ansiktet med ett löspuder. Jag använder en ögonskuggsprimer på mina ögonlock och sen så sätter jag även den här med ett puder. Jag använder lite rå för att få lite mer färg i ansiktet och sen så går jag in med en highlighter. Jag råkade ta lite väl mycket den här dagen. Dags för ögonen och jag börjar med en ljusare skugga som jag lägger på hela ögonlocket och ut i ögongloben och även under ögat. Sen tar jag en lite mörkare nyans och lägger på ungefär samma ställe som förra skuggan. Jag använder en svart ögonskugga och den här använder jag istället för att använda eyeliner. Och jag lägger på den ganska slarvigt för att jag vill att den ska se väldigt sotad ut. Jag tar lite setting spray och sprutar så här och sen så blandar jag till en liten gegga som jag använder för att fylla i mina ögonbryn. Jag tar med lite mascara. Jag är inte så jättenoga för att jag tar på lösögonfransar sen.
Jag kör lipstain på läpparna. Den här är jättefin. Och ovanpå det så lägger jag ett genomskinligt läppglans. Så, och då var min sminkning färdig. Och ja, det är så här jag gör. Men alla produkter som jag har använt och visat er, det är liksom så här, det är mina favoritprodukter. Det är det jag alltid använder och har använt i flera år nu egentligen. Jag tycker verkligen om allt. Och jag kommer länka alla grejer jag använt ner i beskrivningen. Så om ni är intresserade av någonting och vill titta mer på det och se vad det kostar och allt sånt här, så kolla länkarna. Nej, men jag vet inte så. Nej, pappa kommer. Jag får inte portera hela skissen här. Så jag får inte gå in först. Jag ska göra typ pasta alfredo. Så här steker jag vitlök, schalottenlök, champinjoner och så här kornfiléer. Och sen här har vi såsen som är gjord på grädde, parmesan, ost, salt och svartpeppar. Och lite lökpulver får jag i också. Här är slutresultatet. Jag toppade med rostade pinjenötter och rucola. Ska du ladda ner den här smart-tågmuren? Ja. Smart-life heter den appen. Mm. Så du laddar ner bara. Så det gäller bara på Victorias busstation när det går för så du kommer med. Lite ljus, tillbaka. Kommer vi 51-18? Där är vi. Utklassning. De var engelska mästare. Läster. De var engelska. Kan man ta en bild där? Mm. Alla får vinka nu. Mm. Vinka. Se på du också. Vinka. Nu har Hebbe och Roger åkt hem. Men vi fick en sån här övervakningskamera av dem. För att vi pratade om det senast vi träffades. De förra helgen när vi var hos min mamma och far. För de hade köpt såhär övervakningskameror. Och så pratade vi om att såhär, man ville kunna se typ katterna när man inte var hemma. Så hade de köpt den själv, så hade de köpt den till oss också. Så just nu har vi den här. Så att den har uppsikt liksom över hela vardagsrummet. Vår grannar och fest. Love it. Man blir lite less. Alltså klockan är inte så mycket. Klockan är inte ens 7. Den blir 7 nu. Nu så ska jag faktiskt börja använda. Jag ska börja använda den. Alltså jag tyckte om den här skitmycket. Den här var asbra. Den här cleansing oilen. Men jag, alltså jag har testat den. Men jag tänker om jag vill spara på den. För att den är ganska svår att liksom få tag på. För jag köpte också från samma märke. Den här deep cleansing oil. Så jag tänker om jag ska ta den här istället. Eftersom jag gillar den andra så himla mycket, så vill jag spara på den lite. Fast den här deep påminner ganska mycket om den andra. Bara att den är lite tjockare. Alltså det finns nog inget mer större ljud. Typ en så här dunkande basljud. Det är det enda jag hör just nu. Dunk. Med oljerengöringar så är det när jag tvättar av dem som jag liksom så här. Eller först är det ju om du tar bort sminket bra. Men sen är det när jag sköljer av det. Hur det känns efteråt. Det är det som avgör om jag tycker om den eller inte. Så jag tar lite vatten så här bara så att jag kan göra den till en sån här liten. Så att den blir lite så här vit. Så ska jag skölja av den nu. Okej, jag gillar inte den här. Alltså jag har sköljt typ 700 gånger nu. Och det går inte av. Alltså kolla. Det bara ligger kvar så här. Nej, alltså det går inte att få av den. Jag måste använda. Oj. Jag måste använda en rengöring för att tvätta bort oljan. Och precis den upplevelsen hade jag med Claire's Deep Black Deep Seed Oil eller något sånt cleansing grej. Eller vad den heter. Den var också precis så.
gick liksom inte att få av den. Den här gillar jag inte. Jag tror att om man ska använda den här så behöver man liksom ha typ en mikrofiberduk eller något sånt här och dra bort den för att det ska funka. Och det tycker inte jag om att göra. Jag tycker om att bara skölja av den med vatten liksom. Det var lite det jag misstänkte också, att det var därför jag ville spara på den andra som jag tyckte om så mycket. Jag kommer ju fortfarande använda den, så får jag använda den dåliga först. Och när den är slut får jag börja på den jag tyckte om. Och sen när jag ska lägga en ny beställning på Stylebarna så beställer jag den där Speedy. För det är sådana refillpåsar, så beställer jag det istället. För det, jag tyckte verkligen om den. Den påminner väldigt mycket om Max Cleanse of Oil. Och jag älskar Max Cleanse of Oil. Men den är ju lite dyrare. Den här är billigare. Så den här Deep. Nej. Nej för mig. Gillar inte denna. Alltså anledningen till att jag har velat ha en sån här övervakningskamera, det är för att jag har velat ha en i sovrummet. Och det här är inget sexuellt. Utan det här är för att jag vill kunna se vad katterna gör mot oss när vi sover. Alltså ibland när man vaknar och sånt här så ligger liksom Selma över ens ansikte. Och ser bara alltid massa rivmärken och sånt. Så jag vill liksom veta vad fan de gör mot oss när vi sover. Och liksom så här. När vi somnar ligger ju alltid Selma mellan oss. Mellan våra huvud liksom, på en egen kudde mellan oss. Jag vill liksom se hur vad som händer under natten. Så det är därför jag vill ha en sån här kamera. Och den ska vara så här night vision. Så jag tänker att vi testar det. Ni ser där. Den kan se. Ska se om jag kan stänga till dörren där. Där det är ännu mörkare här inne. Man ser ganska bra ändå. Jag tyckte precis att jag hörde någon. Något till fjärrkontroll. Någon granne som bankade i väggen. Så har redan börjat. Det är så varenda gång. Det är liksom så här. Spelar ashög musik och sen så hör man hur andra grannar. Jag antar de som bor bredvid. Börjar banka i väggarna. För att det hörs ju ännu mer hos dem liksom. Och vi öppnar ju till trapphuset innan. Och där hördes det ganska mycket. Jag tycker inte. Alltså jag så här börjar inte klaga förrän efter 10. Men jag tycker ändå inte att man. Alltså man har inte så här hög musik. Oavsett tid på dygnet. För det är lika jobbigt att höra på hög musik. Mitt på dagen. Som det är liksom mitt på natten egentligen. Man får ju ändå liksom så här. Ha lite respekt ändå mot sina grannar. Alltså när vi har haft fest och sånt här hemma så har vi ju liksom inte musiken på högsta volym. Vi försöker ändå hålla det lite nere. Sen är det klart att det låter mer än vad det gör en vardaglig dag hemma hos oss liksom. Det är ändå en fest, men man får ju ändå hålla det lite nere även fast klockan inte är så mycket. Så vi får se hur det går. Men alltså nu är det liksom så här. De har ändå fått många chanser. Och eftersom de har betett sig så jävla dåligt de andra gångerna när det har varit fest och sånt här, inte vågat öppna dörren och bla bla bla. Och nu är det ju så här. Det är inte en myndig person, tror jag inte. Utan det är någons barn som har de här festerna. Men jag skiter i det. Alltså, man får ändå ha lite ansvar som förälder att liksom kanske vara hemma på helgen och sånt och hålla lite koll. En minut över 10 så rings störningsjouren. Alltså jag pallar liksom inte hålla på. Och ja, det är bara så det kommer bli. För jag orkar inte springa ner och knacka på och de öppnar inte och hålla på och bråka. För liksom, alltså det är så här, om det hade varit en granne som aldrig någonsin låter innan, att det är första gången, klart som fan att man inte gör så. Men när det har hänt många gånger så är det liksom så här, alltså man har haft sina chanser, ni fattar. Då är det liksom bara störningsjouren direkt och sen syn om de blir vräkta liksom. Det är lite den inställningen vi har just nu. Men vi får se hur det går idag. Klockan är inte, klockan är 7:20 nu. Jag har börjat se den här dokumentären med så här folk som har begått mord och så berättar de om sin barndom och allt sånt här, hur det var att växa upp och sen om mordet de har begått och sen så får man även vinklen från
typ poliserna som har jobbat med fallet eller någon jury eller som har suttit i juryn och arbetat med fallen eller familjemedlemmar och lite så här. Så man får liksom flera olika syner på fallet. Det är faktiskt väldigt intressant. Så om ni letar efter någonting att titta på Netflix så kolla absolut på det. För jag tycker faktiskt att det är intressant. Jag blir så fett anförd för att jag skulle gå ner och ta bild på vår sån här skylt där det står till störningsjouren och sånt. För att jag har inte sparat det. Så gick jag upp också. Jag blev anförd när jag går upp 5 våningar i alla fall. Alltså både när jag gick ner och när jag gick upp så bankade jag på det här stort. För liksom, de skriker så jävla högt. Och som jag sagt innan, alltså jag hade inte klagat om det här inte var att det hände ofta. Som sagt, jag ringer störningsjouren 1 minut av 10. Jag tvekar inte, alltså de har fått så många chanser. Så jag ska vara en surkärring och göra det. Det kommer inte hända så jättemycket mer. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Jag hoppas inte ni har jobbiga grannar. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.